vad är det som har hänt? Det är väl den där muppen som springer lös. Det verkar som någon har använt för mycket insektsmedel. Eller för mycket gödsel. Va? Då kan de ha kvävts. Ingen vacker syn direkt. En flock rådjur kan jag vara här. Vi har haft en hel del som har sprungit runt på hos oss. Och till och med gett sig på vår brevlåda. Jag tror inte att jag orkar. Nej, vi kanske kan komma tillbaka imorgon om det känns bättre. Mm. Hej då, vi ses. Hej då, vi ses. Ja. Det ska nog ordna sig alltihopa, ska du se.